tyst. Alltså jag har typ lust att äta det här. Ja, det gick inte bort. Hej allihopa och välkomna tillbaka till kanalen. Eller hej och välkomna till Hike. Jag tänkte att jag skulle ha lite fin bakgrund idag och lite vanliga ljud från flygplan och så. Så ursäkta om ni inte hör mig. Nej, men idag har jag skaffat mig fogskum. Två stycken, för jag har ingen aning hur mycket man behöver. Och sedan har jag en sprayfärg i koppar. Jag vet inte om det kommer bli fint, men vi testar. Och sen har jag en smutsig så här, sopkorg från Ikea. Jag tänkte att jag ska göra en kruka utav fogskum. För jag har sett på jättemånga sidor, speciellt Pinterest. Jag har sett att de typ så här sprayar runt speglar och ramar och bord och allt möjligt. Jag tycker personligen inte att det är så fint, men jag tänkte att man kanske kan göra en kruka. Så jag ska testa att göra det. Nu kör vi igång. Se till att flaskan är rumstempererad. Skaka flaskan väl före användning. Avlägsna flaskan skyddslock och skruva på munstycket. Så ni har skakat den här en bra jävla stund. Så nu ska vi skriva på den här. Och den här måste man hålla tydligen upp och ner på när man sprayar. Och nu är då tanken så här, att det här kommer ju bli längst upp på krukan. Och det här kommer bli längst ner. Men jag tänker att det kanske är lättare att ställa den så här och liksom köra upp så. Och så sen kommer ju detta svälla till det dubbla. Så att säga att det är 1 cm, då kommer det bli minst 2 cm fogskum. Så att det kommer ju bli mycket tjockare än vad hinken är. Och det gör ingenting, för att man kan ju forma lite som man vill. Så jag ska börja göra ränder hela vägen upp. Och sen tänkte jag att jag ska liksom dekorera den med fogskumspluppar liksom. Åh jävlar. Popcorn. Alltså jag har typ lust att äta det här. Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for flugjävel, du kan inte vara sista fast i min kruka. Traffic lights. And I really wanna know, really wanna know if I... Nu när ni ser att den här är typ färdig, så kommer det vara säkert en massa så här glapphål som jag måste fixa till sen. Men nu måste den då stelna eller torka eller vad man ska säga i typ 20-30 minuter. Men jag tänkte att jag ska lägga lite här uppe på. Och det kan man sedan då fixa till med typ en kniv eller någonting, så att det blir rakt, så att den kan stå rakt liksom. Så det jag ska göra nu är att spraya botten helt enkelt. Nu har vi väntat i typ över en timme och den är typ så här mjuk här uppe, eller så här fluffig. Så jag tror att det har kommit så här massa luft in här, men det gör ju inget. Jävla flygplan som ska förstöra för mig. Tålamod är fiskarens bästa vän. Men vi har ett problem. Den sitter liksom fast. Jag vet inte hur jag ska få loss. Alltså den har fastnat. Så nu ska jag försöka. Alltså gud vad jag har gjort. Alltså fan, varför tänkte jag inte på det, att den kommer fastna liksom. Ja, jag ska i alla fall försöka få loss den här nu. Så gott det går. Åh gud. Nej men vad fan. Här är det lite klibbigt va. Nej vad klibbig. Det känns som jag har marshmallows på fingrarna. Kolla, det ser ut som att den behöver torka lite. Så jag tänker att jag tar in den. Och så att den inte står ute. Så får den helt enkelt bara torka hemma. Men den ser jäkligt cool ut.
Vad tycker ni om min fina fogskumsboll? God dagens. Idag är det nu är det dag 2. Och här är då resultatet från igår. Nu ska jag fixa liksom uppe på här runt om. Så att det blir lite snyggare. Just det, jag tänkte bara så här. Jag ska bara berätta lite snabbt om vad som händer om man inte använder handskar när man gör det här. Det är så här att det här skiten, fogskummet, går inte bort. Alltså det går inte att få bort. Så igår så fick jag sitta med typ 100 gram margarin och bara så här gnugga in i fingrarna för att det är alltså, ja, det gick inte bort. Det borde jag kanske veta, men det visste jag inte. Så ett tips, använd handskar alltid när du tar på det här. Om det inte är helt torrt, för att nu är det ingen fara. Men ja, mina fingrar ser inte jätteroliga ut just nu. Och speciellt inte mina naglar, men åh. Skitsamma, nu ska jag fixa här uppe på. Sen ska den ju såklart spraymålas också, men vi kör igång. Let's figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my... Så nu ska jag bara låta den här torka och så får vi återkomma sen när det är dags att spraymåla den och fylla den med någonting roligt. Åh jävlar vad cool! I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down. Mm, du ska få en och Melina ska få en. Jag har den stora. Nu är krukan färdig. Och jag tyckte den blev så cool. Den blev helt spacad. Jag hade nog velat ha silver egentligen. Men den ser jäkligt cool ut ändå, så det gör ingenting. Nu ska jag plantera ner barnens jordgubbsplantor här. Det ska inte vara så mycket ljud. Jo, det ska ju vara en ljud. Kolla här nu ska du... Putta åt sidan här lite, där du ska, vart ska du ha din? Den här, är den gula din? Mm. Ja, då sätter vi din på den sidan. Där den är. Så. Så vi vet att det är din. Och sen så måste man ta upp försiktigt, då får man liksom trycka så här. Och så ska du få stoppa i den där, i hålet. Så. Och så ska vi sätta Melinas. Jag kommer dit. Ska trycka ner den? Nej! Jo. Så, då var våran fina fogskumsplanteringskruka färdig. Mm. Är ni nöjda? Tycker ni det blir mysigt? Ja. Mm. Mm. Och så har ni varsin planta med jordgubbar också. Den är min. Ja, min heter... Sontana. Och Sontana. Din, vad heter din? Kommer du ihåg det? Polka. Bra! Så ska vi se ifall det är någon skillnad på de jordgubbarna, om det ens kommer några jordgubbar. Vi hoppas det. Så hans namn är Polka och mitt namn är Sultana. Vill ni ha mer videoklipp där jag gör någonting av fogskum, så får ni absolut kommentera. Tryck tummen upp om ni gillade den, så ska jag försöka hitta på någonting annat som vi kan göra. Har du gjort den här helt själv? Ja. Ja. Va? Ja. Har ni inte köpt den? Nej, jag har gjort den själv. Oj! Coolt va? Tack för att ni tittade! Puss och kram! Hej då! Puss och kram, hej då! Hej då! Jumping from cliffs so high, trusting our wings to fly.